Programmet presenteras av Silja Line och Unibet. Av spelare, för spelare. Men det är lite overkligt faktiskt. Ja. Alltså det har knappt gått 5 minuter sedan du fick veta det. Men hur liksom går tankarna nu? Nej, jag är överenergisk känns det som. Jag kan inte stå stilla. Det är liksom energi i hela kroppen. Och när du fick höra det, hur blev det för dig då? Men jag var inte säker på att de sa mitt namn. För de sa nummer 6 och jag har alltid haft nummer 7. Så jag bara, Ace Wilder alltså som har gått till final. Och du, vi har ju också berättat om ditt hår och sådär. Och folk kände igen dig och folk har hyllat dig här ute för att prata med många. Hur känns det med allt stöd? Alltså jag kan inte tacka tillräckligt. Det är så jävla fint att man blir så rörd faktiskt. Och man blir rörd att någon gick vidare. Och jag kanske kommer börja gråta faktiskt. Du, jag ser det. Ja, en fantastisk kväll. Beskriv känslorna. Jag kan inte. Det är, så här, det är bara massa kärlek och massa glädje. Massa läppstift på tänderna. Ja, det ska man ha. Ja, yay. Lucky me. Nu satte hon trenden. Fasen, jag skulle också haft lite. Men vad sa du, förlåt? Nej, men det är bara positiva känslor och positiva vibbar. Och det är bara, gud, det är så mycket. Och har du något stöd här ikväll? Ja, jag har familj och vänner. Och sen har jag mitt team här, min familj, som jag har jobbat så hårt med. Som har stöttat mig. Så att vi kommer få stöd. Jag tänkte precis fråga. Yes, my own. Vi kommer dansa på borden. Ah, det är och, det. Och du sprutar, okay. Kommer du spruta champagne? Nej, det kan jag inte göra. Jag vet inte varför. Jag har inte den talangen. Va? Nej. Men du kanske kan, jag vet inte heller än ändå. Ja. Härligt. Du kommer i alla fall dansa. Grattis igen, Ace Wilder. Tack för alla som röstade och all kärlek och all pepp. Tack.